Oh my god! Kom lige bij KJ! Hoppas bli reactor. Faktiskt. För reactor med kro... nästan samma. Fast du har sniper, vilket var lite gege. Nej, nej, jag har här ju som... Jojo, men sniper också. Ja, men det kan nog gå bra. Vem möter vi? Nej! Alltså, samma så jävla jobbig bakgrund där. Inte Reaper. Fucking fish, fish. Vadå fortification sa jag? Fortification, fucking fish. Eat shit and die! Eat shit and die! Jag missade. Det märks. Eat shit and die! Okej, jag ska ta det ut. Jag kuddade rakt in i dem. Det där var lite gege. Oh my god, han kom bort från. Fuck dig. Kanske borde bara kört Harrier med den här klassen. Alltså testa att bara ha Harrier. Nej, jag har gjort det förr, det funkar jättebra. Och så kör man, och så spammar man den Marksman. Ja, precis. Så har man typ fire rate 1300 000. Spammar kan kassa, alltså den är mycket bättre än man tror. Oh my god, jag har fortfarande den här fattiga... Nej, jag har fått... Ah, du har mine. Oh. Skjut mot fötterna bara. Kom ihåg det. Ah, ja. Fy fan. Nej, ja, men jag misstänker typ kör Harrier. Bara Harrier då. Ja. Och concussive, då kan du spamma skiten ur den. Mm. Så har du alltid det som är en backup-vapen. Nej, ja, det är verkligen det som är bilden. Och jag har rätt bra cooldown också, så det... Men det, nu vet jag. Och det är inte som att vi kommer att förlora, så det är långt. Så förlorar vi bara för dig. Det är sånt, du kommer vara den enda överlevande. Sen tänker du, nej, mine! Så spränger den dig istället. Ja. Men fucking brute jävel. Holy shit, vad man äter kulor när man är skjuter honom. Bitch. Det spawnar en brute bredvid mig. My god. Because why not? Nej, because fuck you. Vilket vapen är det just då, Harrier? I got him, son. Bara håll honom lite upp här. Jag tar Bobcom. Bobcom. Oh Jesus, det var många här. Ja, där kom den jäveln att agera. Shit! Carnage, äger ju bara roten. Jaja, Carnage är anti-armor. Armor, ja. Okej. Nähä. Wow, vad han käkar kulorna han äter. Han spottar verkligen ut kulorna. Ja, alltså Krogan är så amazing just för att de har Carnage. Carnage är så jävla amazing ability. Jag använder den faktiskt i Singapore med min Vanguard. Manigard? Alltså jag vet inte, jag har faktiskt aldrig tyckt att Carnage är särskilt bra. Jo, den är sick. Jag var bra, men jag använde inte själv, utan jag lät den, alltså jag lät, vad heter han? Chuckisen använder den. Ja, precis. Jag kanske inte märkte bara att det, alltså jag märker inte damagen. Jag märkte direkt att den var grym för att ta ut armor. Jag använde han hela tiden för just den anledningen. Nej, det är lugnt, hon är död. Hon dör så spanar den till precis bredvid. Geger. Nej, ja. Okej. Okay. Nej, jag har ingen ammo kvar. Det finns en här precis bredvid. Precis bredvid, annars så trycker du bara på 8. Alltså, var inte orolig för att fucking slåssa på den, herregud. Nej, jag tryckte 8. Ah, okej. Okay. Bra! Ja. För du är en av de två som faktiskt använder saker. Så jag tänkte, nej, inte du Sam. Don't fall to the dark side, not you man. Nej, hon har en bar kvar! Menar du allvar? Vad snackar du om? Nej, synd inte. Vi... Vänta, jag... Fucking... Står inte där med. Står här. Ifall någonting händer så kan jag inte gå. Sam, vänta. Oh, du har Harrier, nice. Ja. Galen. Du kan träffa mig, what the fuck? De träffar där uppifrån, ja. Okay. Nej! No, suck my fucking. Oh, yes! Någon tog honom!
Fantastiska människor. Ja, vad kommer det till? Ja, oh, den här gången springer jag, fuck you. Nej, men vi alltså bara hålla på utsidan istället. Nej, men varför just jag sprang? Det där var skitbra, Sam. Jag sprang från dig, din bitch! Damn, det var ju... Varfkabeln är det också? Hon kände det faktum att jag ville sticka, så hon bara, no. You no leave. Va? Vad tog du av? Reeve. Aha. Jävla bitch. Amelie. Wow, hon går med till sin chans. Christ. Bob, fram med raketen. Fram med raketen. Oh god. Ja, han fattar. Bob. Upp. Ja, alltså han gick... Ja, men det fanns inte mycket mer. Osinheter. Jaha. Ja, men han hade varit fucked annars. Det är bra, han klarar sig super, det är bra. Brute. Akta bruten. Han menade någonting där. Ser du Marauder? Ser du? Ja, alltså fan, du har rätt. Alltså, de har säkert också aimbot, så fort de kollar runt ett hörn. Det är det jag säger, och Sam, han kan vittna för mig. Den där gången jag och han spelade. Det kommer typ en Marauder och wipar hela laget. Fucking Marauder, så. Fuck Marauders. Marauder shields, alltså. Man ska inte... Don't fuck with Marauder shields. Det är så, ibland kommer en Marauder som har fått basic training. Och ibland så får man speciellt upp. Jag ser inte ens vad jag skjuter på. Man, det är ju du frågor. Bakom oss kommer bootsen. Nej. Och en Ravager. Nej. Why not? Wow, alltså, wow. Carnage är inte illa. Nej, alltså som sagt, den är amazing. Jag älskar den. Bakifrån kommer också folk. Speciellt med... Nej, fuck that! Speciellt med ett så starkt vapen. Därför jag var så glad när jag unlockade den i sin vapen. Va? Nej, utan bara att du har ett bra vapen vid sidan om. Ja. Jag fick nästan sista någonting utan att jag gjorde. Nice. Kolla han. Wow, den är så inaccurate det här vapnet när man inte siktar in. Ja. Jag är glad att du sa det i alla fall. Han försökte skjuta en swarmer nu precis. Ja, okej. Okay. Oh, gud. Jag vet att en träffar mig, men... Jag får inte gå och träffa mig. Nej, den här tog mig. Okej. Nej, det var inte något. Jag kunde bara döda. Och gå hem på skott. Det är det som är det negativa med Harriern. Den äter upp skott för snabbt. Är det den jag har eller den du har? Det är den det du är den vi har. Ja, ja, det var det jag menade. Den spottar kulor alltså. Ja, precis. Jag verkligen orkar inte den. Alltså nästa gång så tar server så kan man äta dem. Ja. Jag faller inte med det här. Men det här var inte så farligt. Nej, det var inte så farligt, men det var jobbigt. Ja, yeah, I feel you bro, men det är fast, det är liksom... Nej, akta på dig! Oh my god. Bra lag, så det är liksom fick samt. Ja, men kan du där följa efter oss? Nej, man. Nej! Fuck, alltså jag var tvungen att charge här. Jag hade mindre än en millimeter kvar. Nej, långt. Åh, gud. Ja, jag blev drivad. Ja, bara dö inte. Fucking way. Nej! Fuck, du också drivad.
Ja, nej. Ja, men för dig är det lugnt, Sam. Ja, jag märker det. Den tar inte så mycket som jag trodde. Jävla Krogans. They can take it. Metabolism. Metabolism. Alltså det är så fjuttigt, era vapen har låst. Ja, jag vet. Det är bara... Ah, fan, jag har inte... Ja. Men okej, men nu vet jag i alla fall hur jag ska sträcka den här killen. Officiellt. Yes. Jag brukar köra Black Widow för att jag brukade köra innan Firebase White, såklart, mot dem. Ja. Oh. Fuck. Hjälp killar hos mig. Ja, vi kommer upp, vi är här. Jag uppehåller de här brutsen här. Ja, snyggt. Ja, vi har det. Nice. Okej, nästa är precis här, jag tar hand om den. Det är Sam, håll ett öga nu på bakom. Ja, men hon... Ja, jag ska bara... Såg du det, Sam? Ah, jag har använt båda mina packets, så jag måste hämta skott. Ja, gå. Oh shit. Jag skojar! Jag behöver inga skott, fuck you! Jag skojar, jag behöver inga skott, stick. Oh my god. Nej, sätt inte ner vid ett hörn, din jävla retardo. Ja. Jag håller på att ta den här tröjan. Jag kommer. Jag tror det är någon som är marauder eller någon som kommer mot dig. Ja, det är en ravager. Det är en ravager här uppe. Jag tycker jag. Marauder också. Ja, jag går och springer iväg till nästa. Ja, men han träffar inte ens. Lägg ner. Ah, shit. Jag... Det... Alltså, wow. Ge mig ett hörn och en, vad heter det? Human Vanguard. Jag kommer aldrig kunna dö. Jag vinner kriget med hjälp av hörn. It's all about tactics, boy. Kolla! Jag ser inte ens vad det är jag skjuter på, jag får bara poäng. Men hur många sköt djur? Okej. Oh, jävlar! Fucking fuck. Nej, oh my god, nej. Ja, Marauder Shield, ser du? De börjar wipa laget. Nej, de kommer ut där. Ser du? Nej. Fuck er då. Jag kommer till Angel först. Nej, ja, okej. Okay. Passant. Ja, men, ja. Fuck it. Nej, det är för sant, det är lugnt. Ja, okej, okay, nice. Au. Låt mig starta först. Ja, det är nice. Sam, du har väl tech armor? Ja. Okej. Den är aktiverad och klar. Fortification, men... Ja, just det, fortification. Same shit, different name. Ja. Bara att fortification är sämre. Är det så? Unfortunately. Tech armor är typ... Fy fan vad de boostar den, alltså. Ja, den där boosten jag fick, det var... sorely needed. Tycker jag i alla fall. Ninja var sick med bra. Jag vet, jag ser. Ja. Så enkelt ska de inte ta mig. Fuck.